Kör på det kan. Jag tänkte börja en liten snabb uppdateringsvideo att jag, Blomqvist 12 och Chicken Viva gör en Let's Race på Blomqvist kanal. Det är så att vi alla tre kör Super Mario 64. Vi kör först till 70 stjärnor och den som tar ihjäl Bowser. Så det här klippet kommer upp i lördag, så säkert majoriteten av er säkert redan sett det. Hoppas jag, för den är awesome enligt mig i alla fall. Så ja, jag lägger videon i description här nu, så får ni ja, gå och kolla in den om ni redan har gjort det. Och heja på mig. Nej men, ni får heja på vem ni vill. Men för mig, ja, det gick inte så jättebra nu på början, men det går nog bättre sen. Så jag vill bara säga detta, det har gått snart en hälften av veckan redan. Jag vill bara tänka 5 dagar eller någonting, ja, spelar ingen roll. Så jag vill att ni ska gå in, klicka på videon i description och sen liksom, ja, gå och kolla på videon, för att den var hyfsat kul faktiskt. Hyfsat kul, eller det beror på hur ni ser det. Jag tycker den är askul, men jag tror jag kan säkra om att den är ett så hyfsat kul. Ja, det var allt från mig. Gå och kolla på videon och så får ni ha så bra, så ses vi. Hej.